Vi hade en plåtverkstad, en traditionell plåtverkstad som under många år hade varit lönsam. Ett jättebra team som jobbade där. Men i ärlighetens namn så var den väldigt ofräsch och omodern på många olika sätt. När jag kom hit så började jag fundera på vad vi behövde göra för olika åtgärder. Och det var en av de sakerna. Och vi började egentligen tänka på att vi skulle ha en uppfräschning av vår plåtverkstad. Men det slutade med att vi gjorde ett helt nytt skadecenter med integrerad lack och lite grann nytt tänk också runt omkring skadeprocessen. Alltså det här med att tänka nytt är alltid svårt. Och ibland när man har semester så faller ju vissa poletter ner lite mer än annars. Så att den här idén föddes nog lite grann på en klippa i Bohuslän faktiskt. Att tänka lite nytt i skadeprocessen vad det gäller hur vi jobbar med våra skador. Och det handlar rätt mycket om att få till ett flöde som är rikt utan fabrikstänk. Och en av de viktiga delarna är just det här att inte vi flyttar objekten så ofta. Utan vi försöker göra så mycket som möjligt på en plats. Och sen att vi får en process då som har ett riktigt bra flyt. Fördelarna med att jobba som vi gör nu mot vad vi gjort innan, det är ju att vi äger processen själva. Innan hade vi extern lackering och då styrde vi inte hela processen själva. Men nu kan vi styra helt och hållet som vi vill ha det. Plus att vi har allt i huset. Bilen behöver aldrig komma ut förrän vi är klara med objektet. Vi hade ju ledtider och de få gångerna det blev något problem med kvaliteten så var det också transporter och annat då. Så att det här med att integrera lacken var en väldigt viktig del i det här. Och heller inte tänker att det var en egen avdelning utan jag vill ha det som en del av skadecentret så att det verkligen blev integrerat med de andra som jobbar. Att jobba som vi gör nu tycker jag både positivt och roligt och det är ett nytt sätt att arbeta på. Så det var roligt att vara med på en sån här resa. Pengar är alltid ett hinder. Alltså när vi börjar på att tänka på det här så det första var att renovera skadeverkstaden då, eller plåtverkstaden som vi kallar den då. Och det kostade ju x antal miljoner och det här kostade 3 gånger lite drygt det då. Så det var ju en faktor man fick väga in. Är det en payoff på det här som är vettig? Och får vi ut det vi vill om vi nu satsar så här mycket pengar? En annan del är ju mjukvaran. Vi kan ju bygga jättefina både bilhallar och skadeverkstäder och verkstäder. Men har vi inte rätt folk som jobbar så är det ändå inte värt det. Så att här var en stor utmaning att hitta rätt personer som är villiga att jobba på ett nytt sätt. Som också har förmågan att jobba på ett nytt sätt. Vi gick inte ut och sökte plåtslagare, slipare och så vidare när vi gick ut. Vi sökte personal till vårt nya skadecenter. Och då var det ju naturligt självklart att vi behövde några som målade bilar och några som jobbade med plåten och gjorde förarbete och så. Men vi var väldigt tydliga med att man måste vara beredd att flexa för att också då hitta de här överlappningarna, momenten på ett annat sätt. Och vi hade väl någon som vi kände att men det här det stämmer inte in riktigt och då avstod vi. Men det var väldigt många som tyckte det var spännande och många som sökte sig till oss också när man såg vad vi ville göra för någonting och tyckte att det här är lite nytt. Man tänker lite annorlunda helt enkelt. Bygga har vi gjort innan i det här bolaget men det här är en helt annan typ av byggnation. Det kräver otroligt mycket kompetens runt omkring för att det är mycket med ventilation och el och det är olika saker som ska funka i de här boxarna. Så att det är ett projekt som kräver mycket förberedelse och tid i planering och på annat sätt då. Så att det var väl en sak som vi hade nog insikt om att det här är en komplex byggnation men vi kanske inte förstod vidden av allting och hur det påverkar också olika delar i det här projektet då. De råden jag hade skickat med om någon ska göra en sån här resa är att först och främst få med sig personalen. För personalen får göra en riktig resa för att förändra i och med att det är en helt ny process. Så personalen är det viktigaste av allt. Och sen är det att titta på hur stort behöver jag bygga. Vi gjorde lite ett misstag. Vi är nästan trångbord alla redan. Vi har fått väldigt mycket extern lack. Så storleken är väldigt, väldigt viktig i detta fallet. Men tips som jag skulle ge till dem som funderar på att göra en satsning på det här området är att lägga väldigt mycket tid på hur flödena ska se ut för att optimera dem så gott det går. Vi hade en situation där vi byggde till en befintlig fastighet och hade ju fördelen också att det blev en fyrkantig låda som vi kunde fylla. Det är inte kanske alla som har möjlighet till det, men just att tänka på flödena, hur man har för avsikt att få det att funka på bästa sätt. Gör studiebesök så att ni får se hur andra har det. Man är välkommen till oss givetvis. Vi har haft rätt många studiebesök men det finns många andra som gör saker också. Då kommer man se bra exempel och man kommer se dåliga exempel. Man kommer se sånt som passar in hos en själv och sånt som inte passar in. Det är väl investerad tid. Och sen skulle jag vilja påstå att involvera sig med leverantörer. Alltså titta på vad finns det för lösningar och sen hitta den som man känner att man kan samarbeta med på ett bra sätt. Den leverantören vi har valt handlade jättemycket om att de hade
ett väldigt flexibelt tänk. När vi hade idéer så man ville ju titta på det och göra det i samråd med oss på ett bra sätt. Nästa steg i utvecklingen för oss här är att vi tittar lite på aluminium, kolfiber på gång. Vi tittar lite på att kanske börja reparera lite exklusiva bilar, Porsche framför allt. Vi tittar på om vi kan börja plocka hit skador från andra ställen som har lite trögt. För vi har väldigt korta ledtider här. Ja, det är lite av det som vi kollar på just nu. Alltså nästa steg i utvecklingen för oss när det gäller skadecentret är att vi ska fortsätta att fila på det här med ledtider. Se till att optimera processerna ännu mera. Och sen har vi ett skadecenter som har kapacitet att klara mer än vad vi gör idag. Framförallt på laxsidan. Så att där är det så att vi försöker att få in fler kunder. Vi har faktiskt avvaktat med en part som vill jobba med oss utav lite olika skäl då. Och det är vi faktiskt idag lite tacksamma för. Först var vi lite grann besvikna för att de inte kom direkt, men jag tror vi har behövt den här tiden för att få ett väloljat team och få processen att funka på ett bra sätt. Under resans gång så stötte vi på lite smågrejer som vi inte hade tänkt på. Bland annat så hade vi inte riktigt tänkt på det här med toaletter till exempel. Det kan man tycka är en... I och med att vi blir så många nu så vi hade inte riktigt tänkt på att vi måste ha toaletter så det räcker. Så vi har faktiskt lite för dåligt med det. Det kan tyckas som att det är en löjlig grej, men det är ganska viktigt. Det är lite sådana små saker vi har missat under resans gång, men överlag så har det flyttat på väldigt, väldigt bra. När man gör en sån här typ av satsning, och jag har fått mycket frågor om vad det får för effekter på olika sätt och vis. Och när vi har tittat på det internt så är det så att ungefär 40% har vi sänkt våra ledtider, kortat av dem. Och vad det gäller ekonomin så var jag helt inställd på att det här kommer ta något halvår, ett år innan vi är uppe och går på en rätt nivå. Men vi startade upp i augusti förra året och redan i oktober kyckte vi på rullande verksamhet på svarta siffror. Och det var fortare än vad jag trodde. Sen är vi inte i land på den målsatta nivån som vi har än fullt ut. Men det går betydligt bättre än vad jag hade befarat att det skulle göra. Om det finns fler av er som sitter här nu på den här konferensen och funderar på hur ni kan utveckla er verksamhet och ta tag mer av det som är vår kärnverksamhet, så är det här ett område som jag skulle rekommendera att se över. Lack är ju faktiskt någonting som tillhör vår centrala business. Det gäller att hitta så många affärsmöjligheter som möjligt runt omkring det här. Så mitt råd är absolut att göra en ordentlig analys och se om det här kan vara någonting. För ryktet för mig innan vi började med det här, det var att lämna det där med lack, det går aldrig att få någon ordning på det. Men jag tror att gör man hemläxan så finns det goda pengar att hämta, och vi kommer också öka kvalitet och kundnöjdhet om vi tar hand om hela affären själva.